Du jämförde det här med guldklocka och unga människors egen förväntan på sitt arbetsliv och att det är en ganska stor skillnad. Mm. Berätta. Mm. Ja, men vi har ju en etableringsålder på 29 år idag. Det är ganska sent att komma ut i arbetslivet, men inte så konstigt med tanke på att majoriteten av dem pluggar vidare efter gymnasiet. Då kommer man ut och sen så tänker man att man jobbar ungefär 3 år hos sin första arbetsgivare och sen så byter man ungefär vart 4:e år. Sen är ju då tanken att man går i pension när man är 65, vilket vi väl får upplysa dem om att de nog inte kommer kunna göra, men någonstans där 3-4 år, det är så länge man tänker. Och skulle man titta renodlat på akademiker så kan man nästan minska det och nästan tänka sig att de byter vartannat år. Men de flesta unga ser framför sig att de kommer ha väldigt många olika jobb. Ja, och inte bara olika jobb utan byta bransch. Ja. Absolut. Vad är det då som styr ungas framtida val? I vilka jobb väljer de och varför? Rakt av intressepreferenser. Vad tycker jag, vad tycker Lovisa Sterner är intressant? Och så är det ut efter det egentligen som jag gör alla mina val. Oavsett om det är vad jag ska titta eller lyssna på eller vart jag ska jobba eller plugga. Ja. Sen sa du också att det här med att jobba mycket, det är helt ute. Ja, det är det. Vad är det istället då som är idealet? Men det är balansen av att funka på alla arenor, oavsett om det är jobbet eller om det är hemma. Och mycket av det som är högstatus idag är ju faktiskt det som de facto tar tid. Det är härligt med familj, du ska gärna ha många barn, du ska med allmänbilda, du ska sätta ditt surdegshotell och dina långkok och du ska träna inför det där loppet. Det tar tid. Ja. Men det gör också att det är viktigt att hitta den balansen, och det är inte bara eftersträvansvärt idag, utan du måste nästan få det att funka, och de som får det att funka, det blir på något sätt högstatus. Ja. Och hur ska man då som arbetsgivare med tänka? Vad är det för erbjudande man ska komma med? Jag tror att man ska våga gå på, för om man nu tänker sig att man söker någon som är väldigt intressestyrd och man går efter vad man är intresserad av, då ligger det ganska nära också vad man har för värdegrund, vad man tycker är viktigt. Och då behöver man tänka på att det som rimmar för dig och är viktigt för dig i privatlivet, det gäller också för hur du tänker på din arbetsgivare. Så du måste vara väldigt så här ödmjuk inför det. Och då kanske man någonstans kan säga att man som arbetsgivare går från ett employer brand till ett employer stand. Du måste stå för någonting som dina arbetstagare köper in på en del av. Mm. Hur tycker du att svenska företag klarar det här? Generellt? Ja, men jag skulle säga att vi inte riktigt där än. Det är inte det. Några är det, och då har de jobbat ganska aktivt, och det är ofta samma som är ganska värdegrundade och där man på ett annat sätt pratar om empowerment. Men vi är ju inte där på långa vägar, utan det blir oftast den här stigen när jag har trampat upp, så var det när jag började jobba, så varsågod och kliv in på stegen. Men visst finns det några föregångare, men inte så många. Mm. Och det här seminariet där du har varit med idag har handlat mycket om hur såg framtiden ut förut och vilka var dagens bild av framtiden styr. Om du bara avslutningsvis kort säger, vad de unga som ni frågar, hur ser de på sin och världens och arbetslivets framtid? Jag skulle säga att de svarar som de nästan svarar på allting som har egentligen med någon typ av framåtblicken att göra. Att man har en ganska dyster bild av hur samhället ser ut i stort, men man har en positiv bild av hur just min personliga framtid ser ut. För att man ser sig som sin egen lyckas med. Man är ambitiös, ansvarsfull, omtänksam och snabb. Jag kommer se till att det funkar. Så man skiljer på det. Vad bra. Tack.